kjære tilskuer, spente seer, lydhørelytter, velkommen til vårt humble show. Senk skuldrene, søk efter budskap. Kan det bli dirty, farlig? You never know. Her finns et spegel hängt upp mot unaturen, så den kan se sitt smutsiga lilla jag. Tør du rikta ficklampan rakt mot muren, där slaven sitter instängd den dag i dag. Nu plockas fjäder på fjäder av fredens ljufa vita dufa, och sen serveras den alla dim sum. Vårt moraliske kompass i dag sig skruva, men slik är livet i The Locker Room.